Floras farligaste djur. Hej och välkomna till Floras farliga djur. Idag ska vi göra om Tyrannosaurus rex. Vi börjar med att Tyrannosaurus rex var så här långa. Och en människa är sådär lång. Och en Tyrannosaurus rex är sådär stor. Tyrannosaurus tänder var typ så stora som hela mitt huvud. De levde för 65 miljoner år sedan. Och de vägde så mycket som en buss. De kunde springa så snabbt som en moped. Och deras bajskorvar var så stort som en fotboll. Och det kom en meteorit för 165 miljoner år sedan. Och kraschade 65 miljoner år sedan. Allt för här. Sen kommer ett nytt avsnitt snart. Glöm inte att prenumerera på vår kanal.